Hallå, Rickard här, Sportfiskhjälten. Jag måste bara visa upp detta draget. En liten personlig favorit, en Westin Summit, som väger 22 gram. Har en väldigt platt yta och en liten rund ovansida, vilket gör så att betet får en rätt bra bärighet i vattnet och en lite vickande gång. Kastar löjligt bra alltså, och framförallt fångar det stor fisk. Så är du ute efter stora havsångrar, köp Westin Summit. Vi har den givetvis en sjukt, och då menar vi sjukt, många olika färger. Han gjorde i Danmark, och sen har vi det vanliga standardsortimentet. Du hittar samtliga på sportfiskegiganten.se eller givetvis på väggarna inne på Lundavägen 56 i Malmö.